Hej och välkommen till YouTube-kanalen Vardagsprepping. Nu är det december, det är alltså den 14 december, nådens år 2022. Snön har fallit tungt över Stockholm och vi har väl signats med en temperatur på runt minus 5 och minus 7. Vilket gör det alldeles ypperligt att göra ett litet experiment i kyla i lägenhet igen. För något år sedan så testade jag den här. Det var väldigt många som tyckte att det var intressant att se hur den kan hjälpa till i den här lägenheten. Och i bunken eller prepperlägenheten. Den är ju ungefär 33, ja men runt 30 kvadratmeter. Just nu så är det väldigt varmt. Den här föreningen tycker om att brassa på. Men det ska vi ändra på. Så jag kommer, klockan är nu 1 på eftermiddagen. Så jag kommer nu stänga av alla element, registrera temperaturen och inte öppna fönstren, utan jag kommer bara se hur snabbt faller temperaturen på 24 timmar om man inte har värme i elementen. Nu är ju, förutsättningarna gör ju att det blir inte riktigt äkta. Eftersom här bakom har jag en granne och där har jag en granne. Och lägenheterna värmer ju upp varandra och de har ju inte stängt av sina element såklart. Det finns fyra fönster. Det finns en vägg med fönster och det är där kylan kommer ifrån. Så vi ska se hur kallt det blir. Men sen imorgon då klockan 1 när jag har gjort ytterligare temperaturmätningar så kommer jag öppna upp alla fönster vidöppet så att det blir riktigt kallt i lägenheten. Och då ska jag prova den här. Det här är en japansk kamin som heter Corona heter modellen. Men den är från företaget Sunwind. Så den har jag köpt och tänkte testa då. För att se hur kan den hjälpa till att hålla värmen. Och hur ska man använda den? För det här använder ju, det är en fotogenvärmare jämfört med Biltema står som en gasolvärmare. Men vi börjar väl med det roliga. Stänga av elementen. Och ni ser, jag har ju t-shirt på mig. Det kommer jag att ha sen. Här har vi ett 0. Det var på för fullt. Nu är det avstängt. Och sen har vi ett element. Och sen har vi ett element till här. Så. Just det. Jag ska kolla temperaturen också. Och nu är det precis. Nu satte jag dit termometern här för några minuter sedan. Den visar nu på 20 grader men jag tror att det är betydligt varmare här inne. Så att jag kommer här nere så kommer jag ge resultatet av vad nuvarande temperatur är. Och så ses vi imorgon. Be cool. Nu är klockan 10:30. Jag stängde av värmen klockan 1 och lägenheten har sen då stått utan värme. Ligger runt 10-11 grader nu inomhus. När jag kom in i lägenheten efter den krispiga morgonpromenaden som gjordes, jag tror det var minus 10 eller 11. Härligt är det ute om man tycker om vintern. Men då när jag kom in i lägenheten så kändes det faktiskt ganska okej. Det var ju ändå 20 graders skillnad. Men nu när jag har suttit och arbetat någon timme så där och varit med på en del möten så börjar det bli riktigt kallt. Speciellt om fötterna och händerna. Och det vet man ju att det är ju det som händer. Så 10 grader varmt är det nu. Jag ska jobba vidare till klockan, ja, i en och en halv timme till. Och sen ska jag
gå hem och äta lunch och sen ska jag vädra ur så att det blir 5 grader, tänker jag, att det blir ju roligt. Jag vet att det här, ni vet ju redan allt det här, men för min del här nu då, jag känner att långkalsong hade varit skönt. Det har jag inte på mig. Jag har på mig ett par stickade sockor ovanpå de andra sockorna. Och så har jag tofflor på mig. Jag har tröja, t-shirt och en jacka nu. Det behövs verkligen, för att det är inte kul att vistas i den här miljön länge när det är 10 grader varmt. Jag vet, när man ligger och sover så är det skönt att ha 10-15 grader kanske. Men då ligger man under ett täcke. Nåja, vi ses igen efter lunch. Varför gör jag det här? Nu börjar det bli krispigt här inne. Ungefär 5 grader efter jag öppnat fönstren en liten stund. Och den här köpte jag ju i våras, så jag har inte läst manualen. Och det är ju tur att jag gjorde det nu. För det visar sig att jag behöver batterier. Eller 20 dessutom, som man inte har preppat. De ska sitta här. Här bak. Så, nu ska jag bara ta ett möte. Så börjar vi elda sen. Ja, nu har jag stoppat i batterierna på baksidan. Och sen, den här förstod jag mig inte på riktigt. Det säger att man ska göra en gång till vänster och en gång till höger. Men jag förstår inte riktigt om det funkar. Vi får väl se. Och sen ska man fylla på fotogen. Och det gör man i den här praktiska behållaren. I det här fallet har jag köpt lysfotogen. Så jag fyller bara på den här. Nu ska vi inte fylla på så mycket. Men så den går att köra en liten stund i alla fall. Den ska vi ta på där. Sen är det jätteviktigt att man då torkar av det här fotogen så det inte är något utanför. För då kan det börja brinna där, står det i manualen. Så. Stoppar vi ner den där och... Då hör ni att den fyller på. Klunk, klunk, klunk. Nu ska den stå och fylla på så att veken blir... så den får lite fotogen också. Sen kan vi börja elda. Ja, fick kolla lite på YouTube. Hur man skulle göra med den här. För det fattar inte jag riktigt. Men tydligen så ska man sätta den till vänster. Höger. Och sen tillbaka så här. För att den liksom ska justeras in med någonting magiskt. Sen, det finns ju en bränsleindikator här. Men det finns också här. Så man kan se hur mycket bränsle det är kvar. Nu överdriver jag lite för att ni ska få se här på. Nu har inte jag fyllt upp alls mycket. Men där kan man se hur mycket... bränsle det finns kvar också. Så, då ska vi se om vi kan få fart på den här rackan då. Vrider upp den. Ignition position. Fire. Låter vi den stå ett tag och så får vi se hur det ser ut om en stund.
mysigt. Mm. Riktigt mysigt här framför den här kaminen. Den blir riktigt varm. Både här framför, men framförallt över här. Oh, det är jätteskönt. Det var bara 5 grader varmt i lägenheten. Vi får se hur högt vi kommer upp på en liten stund här nu. Jag hittade en knapp till. Den här knappen kan man trycka på om det är, om man liksom måste stänga av den fort. Men gör man det så kommer det ut ånger av obränd fotogen. Eller bränd, jag vet inte vad man ska säga. Det luktar inte gott. Jag tryckte på den någon gång. Det var inte mysigt. Men jag tänker att den får låta stå här i typ en kvart eller någonting. Så får vi se hur varmt det blir. Välkommen tillbaka! Välkommen tillbaka! Jo, jag var tvungen att avbryta testet för vardagspreppingen var tvungen till att ge vika för vardagslivet. Men nu har jag kört testet igen. För 2 dygn sedan så avslutade jag testet. Men då öppnade jag upp ventilationen väldigt mycket i lägenheten. Så att när jag kom hit idag på morgonen så var det 5 grader varmt i lägenheten. Och då har den här nu fått stå på. Den här Corona Turbo RX 2485 heter den modellen som jag har testat. Den har fått stå på nu i 1,5 timme. Så totalt har jag använt den i 2 timmar. Jag vet inte hur mycket bränsle det är kvar. Faktiskt jag får känna efter det sen. Jo, den har stått på i 1,5 timme nu. Och jag är då uppe i 11 grader. Så den har ökat temperaturen med 6 grader. Men luften känns varmare än så. Jag tror det beror på att den äter upp lite fukt i luften. Som gör att det känns varmare och skönare. Framförallt skönare. Men nu tänkte jag egentligen avsluta det här experimentet. Jag hoppas att ni har tyckt det varit någorlunda intressant. Vad ska man säga? När jag köpte den här så kostade den 2500 kronor. Jag har nog skrivit all fakta om den. Om inte annat så... Man kan väl... Den effekten som den ger är 2400 watt. Och den heter då RX 2485. Ja, jag är riktigt nöjd med den. Den är tyst. Den låter ingenting alls. Alltså när den brinner så här. I uppstartsfasen så lät den ju lite granna. Men om ni använder sån här så är det väl 2 saker jag tänker på som ni... Eller 3 saker rättare sagt. Aldrig lämna den utan uppsikt. Så det är som ett litet barn. Lämna inte hemmet med den här påslagen. Utan stäng av den i så fall. Och sen så lärde jag mig av... Jag kommer inte ihåg vem det var... Att när man ska använda sån här i längre perioder så ska man ha på den full fräs i en halvtimme och sen stänga av den. Just för att elda upp så att säga fukten i luften för då blir det varmare. Och jag fick också lära mig att när den står på ett tag här nu så kommer ju värmen ha satt sig i möbler och väggar och sånt där. Så att nu tar det lite längre tid innan lägenheten blir lika kall igen. Men jo, det jag skulle säga var, lämna den inte utan uppsikt, för det brinner ju. Nu är det här en modell så att om den trillar så stängs den av. Men vi vill ju ändå ha koll på den här. Den är inte hur säker som helst. För det andra, se till att ha brandbekämpningsmaterial hemma. Alltså, och det ska ni ju alltid ha. Brandfilt, brandsläckare och brandvarnare. Och här kan man då också kanske då... Titta på att ha en kolmonoxidvarnare om man håller på och eldar så här eller förbränner saker inomhus. Och det tredje var se till att ventilationen ändå är god. Så klarar ni er nog. Så klarar ni er. Men det var allt för den här gången.
Jag hoppas att ni har tyckt det var lite intressant. Jag tyckte det var väldigt intressant, speciellt att se hur snabbt lägenheten blir kall. Det var lite läskigt. Det tog alltså, jag tror jag, vad sa jag, 16 timmar. Från 23 grader till 10 grader. Och 10 grader, där går ju smärtgränsen, tror jag, för de flesta. Då är det inte kul. Det var inte kul att jobba då, i alla fall. Men nog med babbel. Sköt om er. Preppa lugnt. Och glöm inte vattnet. Hej då!